Det börjar bli lite pirrigt nu. Men det är så himla roligt för det är lite... Nej, jag gråter inte. Inte än. Jag heter Hanna Nielsäter. Jag är 31 år gammal. Bor i Bromma med min familj. Jag är nästan mest nervös över att sjunga framför Sarah on Fire. Ja, hur känns det? Jätteläskigt. Hon är ändå min idol. Om hon skulle säga någonting fint till mig så skulle jag börja böla på en gång. Sången och musiken är en jättestor del av mitt liv. Jag sjunger dagarna igenom till barnens förtret ibland. Kommer det bli roligt? Det kommer bli jätteroligt. Du kanske kommer gråta lite. Kanske. Man vet inte. Jag älskar att stå på scen. Även om jag blir enormt nervös ibland. Men jag är så himla taggad för det här nu och har längtat så länge. Jag har ju min stora idol i juryn, Sarah Dawn Finer, i mitt hjärta. Förebild och idol. Hur ska det bli att sjunga inför henne? Jätteläskigt. Då kör vi. Yes. Lycka till. Scenen är din. Tack. Hej. Hallå. Varmt välkommen till Talang. Tack för det. Vad heter du? Jag heter Hanna Nielsäter. Trevligt. Jag ska ställa frågan som David brukar ställa den. Vad gör du på dagarna? På dagarna? Jag jobbar heltid natt faktiskt. Jag är sjuksköterska. Jag jobbar på en akutmottagning här i Stockholm. Hanna, då har det här året inte varit så lätt för dig, kan jag tänka mig. Vill du berätta någonting om hur det är att ta ditt jobb i dessa tider? Ja, jag tog ju faktiskt examen som sjuksköterska i januari i år. Oj! Wow. Kastades in i fullständigt inferno. Men det var ju ingen som visste någonting. Så att i början så var det mer en stor nervositet och det var väldigt, väldigt jobbigt för alla. Och vi visste inte vad vi hade att vänta. Och när det har varit som värst så har det inte varit ett dugg roligt faktiskt. Det värsta under den här tiden, det har ju varit när vi insåg allihopa hur stort det här var. Det bara rasade in patienter och vissa dagar så har det varit helt ofattbart. Många kommer in och är riktigt, riktigt dåliga. Vi har gjort allt vi kan och så vet man samtidigt att det inte är så mycket man kan göra för att påverka läget. Och det har varit jättetufft. Jag är så stolt över mig själv och mina medarbetare som har jobbat så hårt utan stopp hela tiden. Men jag älskar mitt jobb och jag vet att jag är där jag ska vara. Ah, herregud. Ah, wow. En stor applåd för hela Sveriges sjukvårdspersonal och äldrevård. Alla ni som håller oss vid liv. Så gott vi kan. Ni gör det fantastiskt och med alldeles, alldeles för lite betalt. Men det är inte därför du är här. Jag tänkte prova på en annan dröm och så tänkte jag sjunga lite här. Åh, vad roligt! Då så, Hanna Nielsäter, scenen är din. Tack. This is a crazy world. These can be lonely days. I'll be the one who understands. So take my hand. If there is emptiness, you know. I promise you
Hela rummet står upp för dig. Hur känns det? Jättebra. Alltså, tänk om man kunde sjunga så där. Men skulle du se? Ja. Och på riktigt, jag har alltid drömt om att kunna ha ett sånt där omfång som kan göra såna där grejer som du kan. Så jag blir alltid så otroligt imponerad av det. Men det som slog mig var din ton. Den är så varm. Den är så tydlig och det är någonting med vissa röster, ett timbre man har, en klang som bara går rakt in, och det gör din. Wow! Tack snälla. David. Ja, men du får ju inte göra så här mot oss, komma in och sjunga på det här sättet. Vi kan ju hamna på akuten allihop. Men jag tar hand om dig då. Så det är... Ja, men det känns ju tryggt. Tack. Bianca. Åh, herregud, det där är min största dröm, att ha en sån sångröst. För den var så otroligt vacker. Och jag är så avundsjuk. Väldigt avundsjuk. Tack snälla. Du kom in på scenen och startade en audition. Och sen hände en sak, en kort bit in, som händer ganska sällan. Och det är ett jättetydligt ögonblick när audition går över till performance. Och det betyder att vi alla kan slappna av. Men vi kan också tänka oss att betala en biljettintäkt för det, en biljettpeng för det vi ser. Och det är inte bara vi som kommer känna, det kommer fler människor känna. Det här var en fantastisk audition. Tack. Nej, nu ska vi inte dra ut på det här längre. Låt oss rösta. David Batra. Ja, men jag är beredd att hamna på sjukhus varje dag när jag hör det här, så jag säger ja. Bianca Ingrosso. Ja, du är absolut bland topp bästa rösterna jag har hört i Talang ever. Det var riktigt jäkla bra, så stort ja. Men det är inget snack om saken. Det är klart ett ja. I vanliga fall så skulle jag kanske säga att det finns en massa möjligheter att bli framgångsrik inom mitt yrke. Just nu så är mitt yrke ett av de svåraste som finns att ha. Och ert yrke är ett av de svåraste som finns att utöva. Så just nu, maybe don't quit your day job, but don't give up your dream. För att när den här pandemin är över så hoppas jag att vi kommer ur, när det här skiten är över, så hoppas jag att vi båda kommer ur det här och sjunger tillsammans. Det vore en sån dröm, Sara. Jag vill också se det här. Jag tror man kan tolka det som ett ja från Sara. Du har fått fyra ja! Du har fått fyra ja! Så jättemycket.
Hej. Mår du, Anna? Jag mår bra. Säg vad du känner. Jätteglad. Jätteglad. Och så himla stolt. Över mig själv. Mm. Alltså snälla, jag hade betalat alla pengar i världen för att få se er två. Oh my god, vilken dröm. Mm. Jag hoppas att folk förstår hur fruktansvärt bra hon var. Ja, det där var på riktigt. Hej allihopa, vad roligt att just ni kollar på våra talangklipp. Och vill ni prenumerera på kanalen, då gör ni det där. Eller så gör ni som jag gör, se hela avsnittet i ett streck. Hur gör man det, David? Det gör man på C More eller TV4 Play. Hej då!